Här ligger de. Denna som jag heter sluta med. 17 askar har jag. Men jag kan inte röka längre. Det smakar så äckligt. Den smakar också otäckt. Nu då? Tyckte det var gott förut. Men jämfört mot det här. Det är en helt annan kaliber. Nu har jag han på. Och det syns ju inte här. Men jag har han på 4 volt. Och cirka 17 watt då. Det tycker jag är en bra styrka. Så det inte ska försvinna för mycket då. Och blir det varmare, då blir jag nästan snurrig i huvudet. Och den här, den gugglar ju nästan omgående en sån här rackare. Men jag visste ju inte så mycket då. Men jag vet lite mer nu. Och det jag vet är att det är inget bra att ha koilen högst upp då, så att säga. Och det är inget bra att man inte kan plocka sär och rensa. Den här kan man ju plocka den helt i molekyler. Ta den överdel glas, så glaset är bara som ett runt glas då. Enkelt att rengöra. Byta koil och... Den här är ju bara att stoppa i ett nytt batteri då. När batteriet blir slitet efter 200-500 laddningar eller något sånt då. Så att det här är ju en grej man köper en gång egentligen bara. Den ska ju hålla för allt i princip. Väldigt skön att hålla i då. Kanske inte så fancy look då. Men den är ju väldigt praktisk. Så. Ja. Oj. Nu är det som sagt bara 20 VG i den här då. Så det ryker. Och nu har jag ställt den rätt så snålt då. Skulle jag ha 50-50 blandning så skulle jag naturligtvis ryka så att brandalarmet är ute i hallen går då. Och nu har jag en fin smak på den. Lägg 1 på lufthål, 4 volt och 18,1 watt står den på nu då. 1,9 ohm är det faktiskt i den här då. Men jag har köpt extra pack med ohm då. Och de ligger på ja, 1,5 ohm då. Men jag funderar på en supertank också då. Men då är ju problemet att då kan man ju icka i någon nikotin överhuvudtaget då. För då blir man ju snurrig. Den här lilla makapären. Är inte gott alltså. Tyckte det var gott förut. Nej. Samma vätska. Klart smidig att ha med i naturligtvis då. Den här väger väl kanske 300 gram med överdelen då. Tung i degen. Tappar man i golvet. Som regel slår väl det här chassit i först då. Skulle nu överdelen slå i så är det i alla fall. Ja, kanske glaset kan spricka. Jag skulle egentligen fått med i packen en rostfri behållare. Men det fick jag icke. Det var det jag hade tänkt då. Att det vore helt rostfritt då. Men ja, jag är mycket nöjd alltså. Det... Lagom med rök inomhus. Utomhus kanske man kan skruva upp en lite grann då. Men jag vill inte att det ska ryka för mycket inne då. 2 ohm står han på nu. Så. Skonsamt för handen. Och. Dejligt. Bara kunna lägga sig ner i soffan. Och ta sig ett bloss. Wow. Vilken lyx. Vilken lyx alltså. Så. Enda fördelen med en cigg. Det är väl att. Man kan lukta på dem.
Tobak luktar väldigt gott. Men det smakar. Så otäckt det smakar. Nu har jag 17 askar. Jag vet inte hur jag ska bli av med dem. Jag får slänga dem i soptunnan eller skänka bort dem. Så. Ja! Okej. Okay.